Hej, Gustav på Surfers här och idag är jag med Jens som är riktig foilguru här i Varberg. Och idag ska vi snacka om Cabrina Autopilot som är en ny bräda för oss. Som är en renodlad foilbräda. Renodlad foilvågsurfingbräda ska jag säga. Yes. Finns i två storlekar. Du har 5.2, 33 liter. Och det här är 5.6 som är 36 liter. Okej. Yes. Det är en foilbräda. Vad är det som gör att den är dedikerad foilbräda? Men det är att du har fasade kanter. Att det går in här. Så att det är ju när man svänger och så att inte brädan ska toucha vattnet. Och du har två stycken US-boxar här. Mm. Så den är dedikerad foil. Och på den sidan så är den ganska så plan får man säga. Ja, ja verkligen plan. Den är absolut inte, den buktar inte ut någonting. Och det gör att du kommer närmare foilen och du står väldigt stabilt. Det är en riktigt fin foilbräda. Mm. Så den här används ju för surffoiling. Många köper den här typen av bräda för att köra den bakom båt. Yeah. Det räcker ju egentligen med bara en båt med en 10 hästars, 12 hästars. Den är 8-10 knop så flyger man. Exakt. Fantastiskt roligt. Och det snackas även mycket om wingfoiling på den här typen av brädor. Yeah. Den här är 36 liter. Jag skulle personligen, för min del, som ändå har kört rätt mycket wingfoil, säga att den känns jäkligt liten. Liten, ja. Men för någon som är jäkligt duktig på det, kommit igång. Kanske kört ett år eller... Ja, men precis. Och lärt sig tekniken framförallt och starta på en liten bräda, kommer det funka skitbra, tror jag. Verkligen. Men man... Som nybörjare så är det inget alternativ utan då kommer den vara för liten. Man måste ha i alla fall en 70 till 120 liter för att börja. Ja, det skulle jag definitivt säga. Mm. Men för någon som är sugen på vågsurfoila, man istället kanske får glida långbord i lejet som vi ofta gör. Man vill komma ner på korthet på bräda och testa något nytt så kommer det vara ett jävligt roligt alternativ. Verkligen, verkligen. Och ett bra sätt att komma in i sporten på. Väldigt lätt är den. Superlätt är den. Ja, den är superlätta. Epoxykonstruktion med träförstärkningar. Så att Cabrina Autopilot, vad ska man säga då? Key features. Bra konstruktion. Absolut, hållbar, lätt. Renodlad dedikerad foilbräda, den gör jobbet oavsett om du ska åka bakom båt eller plocka sina första vågor. Mm. Och just det här med nästan konvex däck här är ett stort plus, verkligen. Det ger ju fantastiskt mycket mer stabilitet än ett runt däck. Ja, kommer närmare foilen och det står stabilt. Så Cabrina Autopilot 5256, vi har dem i butiken, finns på webben. Kom in och kika på dem. Ses!